tillbaka. När jag läste Marianne Mörks självbiografi åkte mina känslor bergdalbana. Jag skrattade åt dråpliga och osannolika händelser från hennes karriär, men blev också arg och ledsen på grund av sexuella övergrepp och alkoholens destruktiva konsekvenser. Hon växte upp i ett hem utan kärlek, skoj och sång. Och komiskt nog är just den starka rösten som nu har underhållit publiken i flera årtionden. Men i och med Wallander och Bonusfamiljen fick hon uppleva något nytt. Jag blev känd, säger Marianne. Älskad av svenska folket, skulle jag säga. Det är fantastiskt. Det är gulligt. Jag fattar inte om de känner igen mig. Jag kan stå med mitt okammade hår och är nere i någon A-fil. Och ska ta det, går och handlar. Så kommer det lite hand på axeln och rubben. Ej, det är inte Marianne Mark. Jo, tack. För. Och så där va. Det är så himla gulligt. Och då tänker jag med en gång, hur ser jag ut? Och då med en gång kommer allt det här. Ja, hej. Och så vet jag att jag är runda bak. Och så försöker jag ta bort, du vet. Man vill vara fin. Men det är så nya som har kommit nu. Det är ju barn. Sommarskuggan. Fattar du? Och Sommarskuggan och Bonusfamiljen. Jag tror det var 9 eller 10 selfies i natt. När jag satt och väntade på att tåget skulle gå 22:35. Mm. Så var det barn i knät och Sommarskuggan. Det är så varmt att de har gått på. Det är så varmt att de tycker om den här historien. Du har vid flera tillfällen beskrivit hur dina adoptivföräldrar gav dig en kärlekslös barndom. Det var ingen lek, men däremot fullt med krav och förekom även misshandel. Hur formade den barndomen dig som person? Jag vet inte hur jag hade varit utan det. Alltså, kärlekslöst. Mamma tyckte ju om mig för att hon... Nu är inte det svar på din fråga, men hon tyckte om mig för att hon kunde då klä ut mig i de kläderna som hon aldrig fick. Hon hade en skitbarndom. Pappa var nog inte den som var gjord för barn. Han har aldrig kramat om mig och sagt lilla, goa, goa, goa. Mamma har aldrig gjort så heller. Hon kanske har klappat mig på kinden så nu är du fin. Inte avåkt, utan det var de känslor hon hade. Hon hade ju inga andra känslor från sitt liv. Hon hade bara fått 5 färger på paletten liksom. Ska hon göra 2 extra som hon inte vet hur det stavas till? Sen blir du själv förälder och ville göra på många sätt tvärtom. Och visa dina barn frihet. Helt fel. Vi bodde på många ställen, men mamma är på teatern. Då gav jag barnen den bästa presenten jag kunde ge dem. Det var total frihet. Klä på er vilka kläder ni vill. Och jag köpte kläder till dem. De fick leksaker, det var spel och pussel och allt. Och så var det en liten tårta när mamma skulle gå. Kommer snart. Så blev tyst i huset. Så sitter 2 barn ensamma där. Barnen kunde varit 8, 9 kanske. Peter var 4 eller 5. Ja, Malin saknade ju den där kontrolltanten som du hade fått så mycket av. Jag har förstått det. Det var ju sitta knät, godnatt, puss och att vara där. Men det är ju, jag gjorde det som jag trodde var rätt. För det som hon fick uppleva fick jag aldrig uppleva. Men så säger hon i vuxen ålder, mamma, jag har väntat på dig i hela mitt liv. Hur slog det i dig? Det är hårt. Usch. Ja, det är hårt. Jag har liksom inte täckt in det. För det behovet hade inte jag som liten. Att vänta på sin mamma. Jag var ju så glad så fort hon gick ut och handlade mjölk. Jo, men gå då! Ja, det är svårt att göra rätt. Det är svårt.
Det var inte bara dina föräldrar som gjorde din barndom svår. Du skriver om sexuella övergrepp, till och med våldtäkt, från att du var 8 år, utsattes av äldre män. Hur kom det att påverka din syn på män? Det har tagit hårt på mig. Jag vet att jag har sökt mig till milda, snälla, goa sällskap som jag kan tänka tycker om mig för mig och inte bara se mig som ett objekt som man bara ska ligga med liksom, utan att det är att jag får vara jag. Vad finns den mannen som jag kan titta på och krama om? Vi står nakna, inte nu va, men då, som kunde krama om mig och titta på mig. Potatisen kokar över. Okej då. Istället för, ja vi hinner. Vi hinner vad? Det var en kärlekskram. Förstår du? Ja. Den mannen har jag letat efter. Mm. Tror du att dina fruktansvärda upplevelser som barn är en bidragande anledning till att du idag har valt att leva ensam med din katt och gjort så i 16 år är det väl? Jag kan säga ja till 100%. Jag har aldrig tänkt på det här riktigt, den här frågan som du ställt, och det är så dumt så. Det borde jag verkligen ha tänkt på. Jag kan svara ja till 100%. Men samtidigt är jag rädd. Jag vet inte vad jag är rädd för. Antagligen är jag, för jag är ju en väldigt snäll människa. Jag är bra att leva med. Jag anpassar mig. Jag lägger mig underst. Alltså underst i förhållandet. Och jag är en servande människa. Jag brukar säga att jag blir som den med boendes utandning, så blir jag, tar jag inandningen av hans utandning. Så jag blir ett med, och så servar jag. Mm. Så har det blivit. Så att, och det blir inte bra i längden? Nej, det funkar inte. Mm. Nej, jag ska inte ha någon människa. Jag ska inte ha någon människa hemma hos mig. Men du har ju haft män i ditt liv. Du har bland annat barn, 2 barn med en man som du lämnade då, för du blev blixtförälskad i en man på teatern. Tyvärr hade ju han problem med alkoholen redan då. Hur såg ert liv ut när det var som värst? Det som kom, det var ju en väldigt turbulent tid med allt. Alla ingredienser som finns i sprit. Inte i våld. Jag var aldrig våldsam. Låste in mig ett par gånger och jag kom inte ut. Varför gjorde han det? Kontroll. Man vänjer sig så fort vid sånt här. När jag lämnade honom till slut riktigt, så drack han 2 hela flaskor stark sprit per dygn. Och hur en människa kan klara det, det förstår jag inte. Ja, han dog ju sen, och du beskriver det som på grund av allt som han gjorde. Du säger att du blev medberoende väldigt snabbt. Hur kunde det se ut? Jag brände ju brännvin. Hemma? Hemma. Ja, vad skulle du göra? Det kostar ju jättemycket pengar att försörja honom med 2 flaskor, eller 1,5 då, flaska sprit per dygn. Så där stod det och bubblade ner i källan. Men jag skötte ju det där med glans. Och det skulle du väl inte ha gjort. Nej, men det var ju ingen som kunde stoppa honom och köpa sin mängd sprit i alla fall. Så det här var ju för att försöka få, inte bli, var tvungna att lämna kåken liksom, och ändå få mat för dagen, om man säger så drastiskt. Jag drack med honom. Men jag drack mig aldrig redlös på stark sprit, utan jag drack så jag blev brusad. Och då var han
väldigt snäll. Som en taktik från din sida också? Nej. Jag tänkte för att han skulle, att er relation skulle bli enklare där och då. Ja, att han skulle förstå att jag inte, ja just det, att han skulle förstå att jag inte var ett hot och att jag pratade sanning, det vill jag att han skulle förstå. Mm. För det är klart att om han är berusad och jag är duktig och nykter hela dagarna, det är ju inte liksom högsta vinsten för honom. Utan det var väl att få med mig där, han säger så. Mm. Och ni levde ju i det i flera år tills du till slut valde att lämna. Men nu när du ser tillbaka på det, finns det någonting som du ångrar att du gjorde sig eller så? Alltså man kan alltid vara efterklok. Och nu skulle jag ha gått med en gång liksom. Men när kärleken finns så spelar det ingen roll. Man blir sån här. Mm. Och man gör allt. Ja, till slut kom du ut från det i alla fall. Ja. Ska vi prata lite om teatern också? Och scenen som har varit den trygga platsen när det stormat. Mm. Oavsett om det var under uppväxten eller som vuxen. Mm. Vad har det betytt att kunna gå dit? Plötsligt kan jag få vara en annan människa. Och det kan man ju inte hålla på hemma. Ja, hon är inte klok, den grannen. Men det är därför teatern är ju att man får alla sinnena. Man får mat av sina olika sinnen. Så man kan ge uttryck och man får en text och man får vara där. Och teatern är en sån fristad. Och jag kommer ihåg under det här samboförhållandet då med honom, att när jag beträdde teatern så var det bara the hills are alive. Mm. Liksom, då blev det bara yes. Då var jag där. Boken bjuder också på fantastiska anekdoter. Bland annat en när du hamnar naken under Peter Jöback. Ja, men. Ja. Vad var det som hände? Det vill du inte veta. Nej men det var ju, det var när vi gjorde Kristina från Duvemåla. Och där var ju vi, det fanns inga loger över. Och så känner vi ju varandra, så vi, ja, men vi delar loge. Ja, och det var ju ingenting. Jag var så trött så jag höll på att gå in i väggen och han höll just på att gå ut ur garderoben. Så det var ju ingenting som kunde hända. Vem var intresserad av något? Ja, men vi var ju där inne. Men vi hade ju en tävling. Först in i duschen och så skulle man sjunga Climb every mountain till you find your dream. Så skulle man sjunga den där inne och bara duscha som satt där. Vi hade våra överlevnadsgrejer där. Och då knackar hon på dörren som ska hämta tvätten. Öppna dörren. Ja, men hallå! Peter blev sur. Ja, men stå där och visa, Hans liksom. När folk kan ju titta in. Nu knacka, lär du dig knacka. Ja, kärring, sa han. Och så nästa kväll, sa han, du Mörka, är du med på en grej nu? Nu ska vi ge henne lång näsa. Nej, men jag, vad ska du göra? Jag klär av och lägger mig naken på dig. Han landade ju på en skumgummimadrass kan jag säga. Där låg vi. Så säger han så här. Du, Majsan. Jag kommer ta mina händer runt dig på axlarna. Och så kommer jag trycka till. Och då vill jag att du ska säga yes, ska du säga. När jag trycker till. Nej, varför det? Jo, men gör det då. Det är det som är hela grejen. Ja, det var verkligen närkontakt av fjärde graden, eller vad heter det. Så håller han där. Och så hör man en sån knackning. En lång knackning? En lång. Jo, men säg, kom in då. Jag kan vänta lite. Peter! Jag kommer bita dig i örat också, då skriker du. Ja, kom in! Yes! Så tittar vi. Kan vi få Peter Jöbacks autograf? Då stod det tre flickor där. Och skulle ha autograf. Det var en vuxenlek som de inte hade sett. Nej, jag hoppas inte det.
Ja, det var skämmigt. Och sen var det ridå ner. Ja, jag var röd i ansiktet i ett halvår efter det här. Men nu känner ni varandra väldigt väl. Väldigt väl? Ja, kan man säga. Jaha. Du skriver i slutet att du känner lycka varje dag. Som ett surr mellan bröstet, så som memoarerna heter. Vilket glädjer mig väldigt mycket med tanke på inte minst av de svårigheterna som vi pratat om och som du gått igenom. Vad är det som glädjer dig idag? Nu fick jag en sån där. Och då går den därifrån. Och jag tror att många har det. Det är som de har på bananskal. Då blir det ju elektricitet i kroppen. Men det sätter sig mellan brösten. Var de nu sitter. Men det kommer ett där. Och jag kan tänka, men gud, har jag sjungit ihop det här huset? Är det jag som har jobbat? Kom jag hit? Och då kan det komma sånt där. Eller när jag går in på teatern. Då kan det komma något. Eller när jag ser någon. Då kan det bli så där. Och jag är så fruktansvärt lycklig över att få leva. Jag borde haft en propp för länge sedan. Jag är så lycklig över att få vara där jag är och att jag får vara själv hemma. För du skriver i boken, vilket gjorde mig väldigt glad. Jag är äntligen lycklig i mitt eget liv. Jag har numera mig och bäst av allt, det är ingen annan som har mig. Nej. Det är ingen annan som har dig. Nej. Men jag är så glad att vi får uppleva dig. Ja, gullfisen. Eller, vad snäll. Jag är gärna en fis för dig. Japp, du vet man sin plats här på jorden. Tack Marianne för det samtalet.